Tisdag! Hjärtligt välkomna tillbaka till Lennart och hans politiska agenda i vårt du gamla, du fria, vårt Sverige. Är det inte förtjusande, våra banker som tvättar pengar med, är det Ariel eller det är Via? Har ni tänkt på det om man lägger lite sedlar i byxfickorna och så in i tvättmaskinen och så tvättar man dem? Har man tvättat pengarna då, vita? Har ni tänkt på det? Kan man ju undra, va? Är de inte för goa? De är väl goa och bedårande och underbara och förtjusande, våra politiker. Maria Wetterstrand nu, miljö. Hon har köpt på sig en massa aktier. Och de har gått upp 40%. Ja. Hur kan man nita dem? Och så hunden andra nu här, som hyrde ut av sin man för 13 000. Skjortar hon upp på oss skattebetalare. Det gick raka, friska pengar rakt in i familjen. Men de hade ändå delat ekonomi, så de stod för lånen båda två. Det är inte klokt. Jag tänkte jag skulle göra en liten kort sak idag, en tisdag. Så ni får lite att tänka på. Man kan ju säga så här ungefär, va? Att man saknar ju inte kon från... kon är ute ur båset. Man kan också säga så här att det är ju så många som använder typ tobak, va? Röker, och så säger man till dem att ja, men du, sluta med dig med tobaken, det är inte bra. Nah, det spelar ingen roll, det har ingen betydelse. Och en dag så sitter man där med skägget i brevlådan med både kol och lungcancer och alltihopa. Hur kunde det gå så illa? Och det är ju samma med vårt samhälle. Vi ser ju dagligen, om vi öppnar våra tittor lite grann, så ser vi ju hur vårt samhälle successivt, alltså väldigt, väldigt sakta, små nyanser, så förändras samhället. Det blir smutsigare, det blir klottrigare. Det går sönder saker som inte repareras. Massa lyktstolpar och sånt längs vägarna som är nedkörda. Och så tejpar de lite runt och sätter inte upp en ny. Gatubelysning som går sönder. Det är dåliga vägar överallt. Infrastrukturen i hela samhället, den liksom trillar sakta, sakta. Jag har en... diger lunta papper här. De kommer att bli nästa film. Men jag ska ge er lite att fundera på. Har ni undrat egentligen? Ställ er själv frågan. Varför flyttar muslimer frivilligt till ett kristet land med kristna traditioner? Kristen historia, kristen grundsyn, annan grundsyn än deras egen. Så de egentligen tycker det är så otroligt viktigt att bevara sin egen religion eller åsikt, som vi också kan kalla det. Har ni funderat på varför egentligen muslimerna i stort sett alltid får igenom sina krav, även om de strider mot vår syn på kultur och jämställdhet och till och med det går emot vår egen lagstiftning? Har ni funderat på det? Har ni undrat varför det egentligen är en majoritet av muslimer som kommer till Sverige, när den största delen av jordens befolkning, som är då förföljda, är då en kristna del av världens befolkning? Har du undrat
Och ni undrat egentligen, om ni har undrat, om ni har tänkt, om ni har reflekterat över varför islamiseringen i Sverige den bara ökar och breder ut sig i vårt land i en allt snabbare takt. Har du ställt dig själv frågan? Har du tänkt tanken? Har du reflekterat? Har du bollat? Varför vill inte politikerna stoppa detta? Varför skriver inte media liksom om detta i egentligen det som är rätt och riktigt? Varför ökar islamiseringen i Sverige? Varför tror ni att våra makthavare, våra politiskt förtroendevalda, alltså vi har gjort ett val 2018 i september, och det är alltså den regeringen vi har idag, va? Svenska folket, de som är röstberättigade, har röstat fram den här regeringen. Och då accepterar de månggifte, barnäktenskap, könsseparation i till exempel skolbussar, simhallar, skolor. Och vi har alltså i stort sett idag accepterat parallellsamhällen med sharia-poliser, hedersförtryck, böneutrop och kvinnligt slöjtvång i våra svenska samhällen. När ska islamiseringen utav Sverige hejdas, tror du, tror ni? Jag har svaret. Aldrig. För islam har rätt att ta över Sverige. Och det svaret pratar vi om i nästa film. Det heter Barcelona-avtalet och skrevs under 1995. Jag hoppas att kunna få till en liten film imorgon när det är lille lördag. Idag var det fet tisdag. Då har jag ätit. Säg det inte till någon. Två semlor. Jag får springa hem. Det går inte att höra på detta viset. Men till dess så kan ni fundera över detta. Eller hur? Titta runt i samhället och ställa frågan: varför ser det ut som det gör? Barcelona-avtalet. Bizarr så! Kom ihåg han Jan Boris Möller. Han gjorde ju reklam för kockens kryddor. Men han sa ju att jag använder ju kockens kryddor själv också när jag lagar mat. Så avslutar han det skånska. Sar. Så. Ciao!